Jag har aldrig sett min funktionsnedsättning som ett hinder. Alltså, jag har ju alltid varit så här. Det har ju varit enkelt att vara utan ben. Jag har fötts, tror jag, med ett driv att alltid vilja prova saker, göra saker, utmana mig i saker. Min olycka minns jag faktiskt inte så mycket om eftersom jag var så liten, 3,5 år. Vi var ute och lekte, jag och min granne. Skulle gå över vägen. Jag hade i alla fall stått och tittat höger och vänster. Och sen hade jag gått. Jag hade liksom inte noterat att det kom en lastbil efteråt.